Vilken av funktionerna beskriver en exponentiell ökning? Och Då kan jag skriva en exponentialfunktion på allmän form C gånger A upphöjt till X. Och Om det här A är större än 1 då har jag en exponentiell ökning. Och Mina tre exponentialfunktioner var ju de här tre. Så Då är det bara att titta på den här det här a då. Är det större än 1? Här så är det större än 1. Så här är det OK. Och här är det 10. Det är större än 1. Men här är det 0,1. Och det är ju inte större än 1. Så i funktionen A och i funktionen D så har jag en funktion som beskriver en exponentiell ökning. Så svar... funktionerna... A och D.